krig är ju i sig oförutsägbart. Samhället till delar kommer att sluta fungera som man är van vid att göra. Alla våra stationära flygplatser blir ett ganska snabbt mål. Det som är helt avgörande då, det är logistiken. Vi har ju förmågan att sprida ut oss. Och där är Gripen unikt. I svenska systemet så är det här en tradition som sträcker sig flera decennier tillbaka. Vår förmåga att operera med väldigt få resurser spritt ut över landet för att du ska kunna vara uppe igen och göra verkan i luften. Och konsekvensen av att snabbt kunna röra sig mellan olika bassystem är att man blir oförutsägbar. Och något som är unikt för det svenska Gripen-systemet är att vi kan göra det här över tid. Vi kan göra allt ifrån att tanka planet eller byta beväpning på väldigt kort tid. Vinna striden om beslutscykeln, att vara snabbare än motståndet, så kan vi bli taktiskt överlägsna både i luften och på marken. Och genom att ha ett vägbassystem med snabb reaktionsförmåga så kan vi, trots att vi inte har lika många flygmaskiner som en motståndare, i stunden vara fler. Så att vara antalsöverlägsen är en stor fördel. Att kunna byta motor på en timma ute i fält vid en väg, något som är helt omöjligt för andra flygplan, det kräver ju rätt så smarta ingenjörsmässiga lösningar. Allt ifrån hur vi dimensionerar landställ till huruvida du behöver ha en stege till piloten. Och det är att trimma in det där för att möta slutförmågan hela tiden. Och det är ju en av styrkorna med Gripen-systemet, att vi har hög tillgänglighet. Det till synes är en normal vägsträcka, men några minuter senare så är det den stora skillnaden i luftoperationer. Landa ute i skogen. Dåligt väder, mycket vind. Det kommer ut 5 personer. Klargör allting. Laddar om. Åker iväg igen. Redo att skydda landet. Hela den här processen kan gå på så kort tid som 15 minuter. Det är det enda systemet som är designat, utvecklat i grunden för vägbasoperationen. Och det har vi ju övat på i flera decennier. Antingen är det binärt, ja, men vi kan inte flyga. Det finns inga flygplatser. Eller med ett Gripen-system som kan operera från vägar runt om i hela landet, så kan vi ju sprida ut oss. Ha en uthållighet och kunna stå emot omfattande angrepp. Igen och igen och igen. Och sen fortsätta dag ut och dag in. Nej, men det kan ingen annan.